Jag älskar att allt bara är lugnt och skönt. Mm. Så här ska det alltid vara. Vad är det nu då? Jag har sand mellan tårna. Jättemycket sand mellan tårna. Varför får jag alltid sand mellan tårna? För att vi är på stranden. För att du har stora fötter och stora tår. Det blir mycket sand mellan stora tår. Logik. Det skulle vara mindre sand på sandstranden. Det skulle alla bli glada av. Så, där. Nu fick jag bort det. Så. Lugnt och skönt. Inga problem.